För 4 år sedan grundade han Entreprenörsjakten som idag finns i 3 länder och sammanför 100-tals entreprenörer. Han var tidigare ordförande i Young Entrepreneurs of Sweden. Han har föreläst på TEDx och han har byggt världens största piano. Entreprenör, föreläsare och självutnämnd expert på allt. Han är dessutom historiens första vinnare av EMAX och han är här idag för att inviga EMAX 2011. Gustav Josefsson. För 9 år sedan ganska exakt så satt jag där ni sitter nu. Bara någon vecka tidigare, några dagar före min student, så hade min UF-lärare frågat mig om jag ville dra på något entreprenörsevenemang i Örebro och det fanns någon plats i sista minuten över. Jag hade inte planerat någonting för resten av mitt liv. Så jag tänkte, varför inte? Jag minns hur jag satt, precis så som ni satt nu för någon minut sedan. Och ljuset dimmades ner. Jag var pirrig i magen och jag kände mig jävligt nervös och bortkommen. Jag var ensam och kände ingen. Och så kom det ett muller som gjorde att t-shirten liksom vibrerade mot bröstet. Och en dånande speakerröst som annonserade ut: Sveriges främsta unga entreprenörer. Och jag minns hur jag tänkte. Vad pratar han om? EMAX blev då den bästa veckan jag hade upplevt hela mitt liv. Och det berodde inte på det fantastiska arrangemanget. Det berodde inte på de underbara coacherna eller de otroligt inspirerande föreläsarna. Det berodde inte ens på att jag vann första pris. Det berodde på oss. På vi som satt där. Sveriges främsta unga entreprenörer. Och jag minns hur jag stod på Örebros station på perrongen när jag skulle åka hem. Och jag tittade över spåret och jag såg en grupp som skulle ta tåget åt andra hållet. Och jag minns hur jag tänkte att om jag en dag blir det jag vill bli, om jag lyckas som entreprenör och gör det jag drömmer om jag sitter där i de viktiga rummen och tar beslut som förändrar världen, då är det de på andra sidan spåret som sitter där tillsammans med mig på andra sidan bordet. Och jag är förbannat ärad att få inviga EMAX idag. Men jag vill ta chansen när jag står här och dela med mig av någonting. Jag vill ge ett råd eller berätta en liten hemlighet. En insikt som jag har haft som har drivit väldigt mycket mig i mitt liv och i mitt entreprenörskap. Det är en insikt som jag kanske inte, det går kanske inte att paketera ihop där i något snyggt, klatschigt föreläsargrej liksom. För man måste verkligen förstå det. Men jag tänkte börja med en fråga. Vad är verkligt? Man har hittat 90 000 år gamla smycken som är det första tecknet på. Det fanns ju liksom, man käkade mat och man hade yxor och högg ihjäl varandra. Liksom, det har funnits så här, man kan dö och så. Men någonstans för 90 000 år sedan så upptäckte mänskligheten ett fenomen som är kärnan till allting vi är idag. Vi upptäckte förmågan att hitta på. Och jag menar, ett pärlhalsband, det kanske inte verkar så mycket. Men en röd snäcka runt min hals gör att du kan lita på mig trots att vi aldrig har möts förut. Det är en flagga. Det är ett kors, en Davidsstjärna. Det är en band-t-shirt. Det är en EMAX-logga. Det är någonting som vi har hittat på en mening för.
Och allting. Allting som finns idag är påhittat. Alla företag, alla föreningar, alla UF, alla EMAX, alla banker, alla valutor, alla filosofier, ideologier, religioner, partier, alla länder är påhittade av någon, någon gång. Allting är påhittat av människor precis som er. Och en kul fakta att veta om. Men insikten, när man verkligen börjar titta annorlunda på världen runt sig och inser vad det innebär. Att allting är påhittat. Jag vet inte om ni kommer få den insikten under denna veckan. Jag vet inte om ni kommer få den när ni läser en bok eller blir coachad av en vän. Eller ni har startat ett företag, ni står på toppen av Mount Everest. Eller ni står nakna 2 mil ut i en sandstorm i en öken. Men när ni gör det så har ni makten att förändra världen. Och om jag ska lämna något sista med er så ber jag er att börja redan nu. För att det är bara vi som kan hitta på vad EMAX är. Och jag ber er, snälla, ta chansen och gör detta till den bästa veckan i era liv. Jag förklarar härmed EMAX 2011 för invigt. This is EMAX. I turn the music up, I got my records on, I shut the world.